Jag heter Stina Hagelqvist och jag arbetar som bebyggelseantikvarie på Stockholms läns museum. Och idag tittar vi på Bondeska gravkapellet och hur den romerska barocken kommer till uttryck i Sverige. När Gustav Bonde avlider 1667 så låter hans hustru Anna Kristina Persdotter natt och dag beställa det här gravkapellet av en av tidens främsta arkitekter, Nicodemus Tessin den äldre. Han hade 1651-53 varit i Rom och studerat det sista och det mest främsta inom arkitekturen där och som den katolska kyrkan hade låtit uppföra. Och när han kommer tillbaka till Sverige så får han i uppdrag att rita palats och slott och gravkapell åt den svenska adeln och kungamakten. Och här kan vi se hur barocken kommer till uttryck med den ganska strama exteriören med sina stående pilastrar, det kraftiga bjälklaget med lister. Och hela byggnaden kröns av kupolen som släpper in ett överljus till själva kapellet. Interiören är lika vacker som exteriören, så åk hit och besök kapellet någon gång när kyrkan är öppen.